oftare, alltså utöver Ramadan. Och att man förbättrar sin karaktär. Att man förbättrar sitt uppförande. Och månaden Ramadan, det är en träning. Vi tränar, vi har tålamod under den här månaden. Vi är generösa den här månaden. Ja, vi tränar med vår karaktär under den här månaden. Och alltså det här med att ha god karaktär, det är något som profeten sallam har påpekat i flera hadifer. Han sa i en hadif, han sa att jag har endast sänds för att förbättra människans karaktär. Och flera andra hadifer. Men nu i den här påminnelsen vill jag bara prata lite om fördelarna. Fördelarna, eller dygderna, med att ha bra karaktär. Och jag ska ta fyra dygder. Det första är att nästan alltid när en sahabi, en följeslagare, kommer och frågar profeten Muhammad SAW om råd, då handlar det här rådet nästan alltid om karaktär, om akhlaq. En man kommer till profeten sallam och säger till honom, ja Rasulullah, awsini, ge mig ett råd. Och profeten, vad säger han? Han säger till honom, la taghdab, bli inte arg. En andra gång han säger, awsini, ge mig ett råd. Han upprepar igen, la taghdab, bli inte arg. Och tredje gången samma sak, bli inte arg. Det säger, ha kontroll över din ilska. Kontrollera dig själv. Det här rådet hade ingenting med ibadah att göra, alltså med praktisk ibadah att göra. Han sa till dem, gå och be så här många rakaat eller fasta de här dagarna, utan han satsade på karaktär, på uppförande. I en annan hadith säger profeten s.a.w. till Mu'ad ibn Jabal, det här alla följeslagaren, han säger till honom, ja Mu'ad, ittaqi Allahi haythuma kunt, frukta Allah vart du än är. Frukta Allah vart du än är. Känn Allahs närvaro vart du än är. وَأَتْبِعِ السَّيِّئَةَ الْحَسَنَةَ فَتَمْحُوهَا. Och varje gång du syndar, gör en god handling. För du syndar bort synden. Varje gång jag begår en synd, gör en bra handling därefter. Gör en sadaqa. Gör istighfar. Gör dhikr. Varje gång du gör en dålig handling, gör en god handling efter. Och sen vad säger han efter? وخالق الناس بخلق حسن وخالق الناس بخلق حسن och möt människorna med ditt bästa uppförande. Möt andra med ditt bästa uppförande. Det här är det första. Nästan varje råd profeten ger sahaba, det har nästan alltid med akhlaq att göra. En annan sak, en annan fördel med akhlaq, det är själva belöningen, själva ajr för akhlaq. Profeten han säger, hadith han säger att en man, en vanlig muslim, som alltså, ni säger en vanlig muslim, en muslim som ber sina böner, yani inte gör så mycket extra, når samma nivå som as-sa'im al-qa'im. As-sa'im al-qa'im betyder att någon som ständigt fastar och ständigt ber nattbön, alltså under hela året. Det är någon som nästan alltid fastar och alltid ber qiyam på kvällen. Yani en vanlig muslim nå den här nivån som as-sa'im al-qa'im bara med sin goda karaktär. Med sin goda karaktär når han den här nivån. Och en annan dygd, eller en tredje dygd med att ha god karaktär, är att det väger bland det mesta på vågskålen på domedagen. Det som väger mest på domedagen i vågskålen, det är la ilaha illallah, det är din tro, det är iman. Det som väger mest på domedagen i vågskålen. Och sen det är akhlaq, det är husnul khuluq, att ha god karaktär. Och det sista jag ska avsluta med mina syskon, det är hur nära vill du vara profeten Muhammad SAW på domedagen? Hur nära vill du vara honom på domedagen? Det här är en jätteviktig fråga. Okej, vi frågar Allah om jannah, eller hur? Och vi ber Allah att skydda oss från helvetet. Men vill jag vara nära profeten Muhammad SAW i Jannah? Profeten han säger i en jättevacker hadith, och jag vet att ni ska komma ihåg det här, han säger att de som är närmast mig på domedagen, det är de som har de bästa akhlaq, de som har de bästa uppförande, och de som är längst bort från mig,
är de som har de sämsta akhlaq. De som alltid ljuger och svär och baktalar och sviker sina löften och allt det här. De är längst bort från Allah subhanahu wa ta'ala på domedagen, från profeten Muhammad på domedagen. Medan de som har bäst akhlaq, de som talar alltid sanning och ler och generösa och fina i tungan, artiga, de kommer vara närmast profeten Muhammad s.a.w. på domedagen. Så därför mina syskon, be Allah subhanahu wa ta'ala alltid att han ska förbättra våra karaktär. Som profeten, han brukar säga det här dua, Allahumma kama hassanta khalqi hassan khuluqi. Ja Allah, så som du har förbättrat eller förskönat mitt skapelse, förskönar min karaktär. Låt min karaktär vara också fin. Jag kallar och barakallahu fikum. Jag syskon, jazakallahu khairan.